historier har ju berättats så länge människor funnits. Och en del har stora egon bara hittat på. De som lett arméer till blodbad som ingen kan ha vunnit har nog ofta skrivit att de vann ändå. Jag har ingen sån att berätta, men i högstadiet skulle vi läsa Bibeln och sedan välja ut en favoritparagraf. Och jag hittade ingen. Så jag skrev ner en egen historia till slut. Om Ali i Sudan som växte upp med mor i huset. En bit från det marknadstorg där missionären en dag stod. Och predikade något konstigt om att när man skådat ljuset får man tugga på en korsfäst man och dricka upp hans blod. Plötsligt reste Ali på sig och skrek kannibal till mannen. Som såg ner med drömsk och stirrig blick och sa, din tro är allt. Lika väl som lejonhanen fångar zebror på savannen, fångar djävulen de frågvisa om Bibelns sanningshalt. Och han sliter varje spår av Gud i 10 000 bitar. Varje bit placeras i en kvarn och mals till Gud lösfärs. Som han häller på din nakna hud, tar treudden och ritar pentagram på dina ben, mitt barn, och lågor kors och tvärs. Den fick jag underkänt på. För den fanns inte i Bibeln. Och lärarens farfar hade varit missionär. Den la sin byrålåda och glömdes bort. Och en vecka efter det där skulle vi skriva våra tankar om Hitler på en samhällslektion. Vi hade just gått igenom varför Sverige blivit en så trygg nation. Då tänkte jag vara mer koncis och kort och skrev, svenskar tar på en gloria. När vi tänker på Auschwitz och glömmer bort att det kan bli vår egen historia. Nazister som märks är skrämmande förstås, men lika skrämmande är dolda sympatier. Och sådana frodas ju även hos oss, kan vi höra på stan och se i partier. Den fick jag underkänt på, för läraren var nazist. Då tappade jag fullständigt tron. Den lades i en byrålåda och 2 dagar senare på en historielektion skulle vi skriva om Gustav Vasa. Det kändes meningslöst. Jag tog ett blad, funderade länge, sen skrev jag aningen mindre ambitiöst. Han var en elak kung med strypgrepp om sin tid. Synd att hans skidor inte hade sämre glid. Den vågar jag aldrig lämna in. För läraren älskade Vasaättens män. Jag la den i min byrålåda och skrev bara rakt ur historieboken sen. Men fann 3 blad i en byrå i somras och skrev ihop dem till en dikt för ikväll. För visst är historieböcker bra, men viktigast är nog att man tänker själv.